Uppgift 21, eller matte 2a och matte 2c, uppgift 20. Och det här som ni ser här nu, det här är vanlig nationell provfråga. Okej, vad det handlar om? Det handlar om ekvationen som ni ser här. 160 000 multiplicerar med 0,95 och upphöjt till x är lika med 50 000. Där x är betecknar som tiden i år. Vi skulle formulera ett problem. Det är vanligt på nationellt prov också. Som kan lösas med hjälp av den ekvationen. De vill se om ni har förstått innebörden av den här ekvationen. Så jag skulle, om jag som gör prov, så jag skulle skriva en vara som var 160. Och vi kan tänka på motorcykel kanske, kan vi säga. En motorcykel. Cykel, cykel. Är det meko? Nej, motorcykel. Cykel, nej det är så det. Cykel. Oh, det låter konstigt. Det lät konstigt men det var rätt. Motorcykel kostade 160 000. Kronor. När jag köpte den. Kostade, till exempel. Och enligt bilhandlaren den skulle minska. Det skulle minska värde. Den skulle minska 5% i värde. Per år. Min fråga är när, hur många år kan jag ha min cykel, min motorcykel? Tills den blir ja, blir den kostar, inte blir tills den kostar 50 000. Den har värde, kanske det lättare, värde 50 000. Kronor. Det var den. Okej. Och i B ska vi lösa den. Så har vi 160 000 multiplicerar med 0,95 upphöjt till x är lika med, jag skriver hela den här, 50 000. Och då får jag dividera den med 160 000. Därför det är multiplikation. Och jag vill bli av med den. 160 000. Så att den här blir 1. Så har jag 0,95. Upphöjt till x. Är lika med. Den här. Och den där. F4 ska det vara va? Så. 5 sextondelar. Om det är exakt så kan jag göra. Får se. 5 dividerar med 16. 3 är 25. Ah, det får vara. Och då tar vi log av dem. Därför vi måste befria x på något sätt. Log av 0,95 upphöjt till x är lika med log av, nej, det är LG igen. Jag måste ändra den så att det blir inte riktigt LG. 5 sextondelar. Jag sätter in den i parentes. Det vill säga att den som jag tar logaritmen är den hela talet här då. Här. Hela talet där. Inte bara
inte varsin. Och sen den måste gå ner. Så har jag x log av 0,95 är lika med LG. Eller log 16 delar. Log av 0,95, jag behöver inte den, så jag dividerar båda led, LG 0,95. Och det blir 1 där, så x är lika med, jag räknar den nu, så har jag LG 5 dividerat med 16. Jag ska sätta in den i parentes så att jag blir inte... Jag är säkert att den som räknar dividerar med log 0,95. Så får jag 22,6. Ungefär 22,7. 22, nej. Fel igen. 22,7. Ja. Eller cirka 23 år skulle jag kunna svara. Så det vill säga, efter cirka 23 år, så min motorcykel kommer att kosta, har värde, inte kosta, har värde för 50 000, trots att jag köpte den 160 000. Det är ganska okej, faktiskt, för som en motorcykel. Det finns motorcykel som går upp i värde också ibland, men då är det de sådana sällsynta eller... Sen exotiska motorcykel. Men annars den går ner i värde. Motorcyklar, bilar, båt, husbil och såna går ner i värde.